34 orton ådar. Bestäm konstanten a så att 2x plus a parentes dx integral av den från 0 till 4 till 5. Inte 0. 4 till 5. Okej? Okay? Är lika med 15. Så primitiv funktion av den är 2x. Eller integral av den. 2x upp till 2. Dividera med 2. Och därmed ax. Från 4 till 5. Är lika med 15. Och vi ser att den här är 1. Så har vi bara x upp till 2. Så har vi x upp till 2. Och därmed ax. Från 4 till 5. Är lika med 15. Då har vi 5 upp till 2. Och därmed 5a. Så. Subtraherar med 4 upp till 2. Och därmed 4a. Är lika med 15. Så har vi 25. Och därmed 5a. Subtraherar 16. Subtraherar 4a. Är lika med 15. Så har vi a. Den här blir 9. Och därmed 9 är lika med 15. Så tar vi med 9. Med 9 är 0. Så har vi a är lika med 6. Vi kan testa om det är sant. Så har vi x upp till 2 och därmed 6x. Från 4 till 5. Så har vi 5 upp till 2. Och därmed 6 multiplicerar med 5. Subtraherar med 4 upp till 2. Subtraherar med 6 multiplicerar med 4. Då har vi 25. Och därmed 30. Subtraherar med 16. Subtraherar med 24. Så har vi 55 minus. Då blir det 40. Är lika med 15. Då är A är 6. Då har vi B där. Det är från 0 till 3. Så har vi AX upp till 2 DX är lika med 36. Så har vi AX upp till 3 dividerat med 3. Det är från 0 till 3 är lika med 36. Vi behöver inte ha 0 därför att det blir 0 ändå. Så har vi A multiplicerar med 3 upp till 3. Dividerar med 3. Är lika med 36. Då har vi 27 dividerar med 3. Så har vi 9A. Är lika med 36. Dividerar med 9. Så har vi A är lika med 4. Kan testa. 4 multiplicerar med 9A. Blir det 36.